Hej allihopa och välkomna till Inderes TV. Idag befinner jag mig här i vår studio på kontoret, för här har Guideline Geo presenterat sin Q1 som de publicerade idag. Och det är med stort nöje som jag sitter här med vd Malin Siberg. Välkommen! Tack så mycket! Ja, så ni har presenterat er Q1-rapport idag och vi kommer gräva ner oss i den. Aha. Men jag tänker att vi börjar lite brett. Så vilka är Guideline Geo? Jo, men Guideline Geo är ett 100 år gammalt svenskt teknikbolag, ett riktigt exportbolag. Mm. Och vi hjälper våra kunder med att göra markundersökningar. Vi utvecklar och tillverkar och säljer geofysiska instrument och lösningar för att hitta och kartlägga saker under mark. Mm. Ni har ju två marknadsledande varumärken, ABM och Malå. Mm. Kan du lite kort beskriva dessa och hur ser det ut när det kommer till omsättning och intäkt och så? Jo, ABM, vi har fyra geofysiska metoder man kan använda och då är ABM för tre av metoderna och Malå för det fjärde metoden som är markradar. De är lika viktiga för oss. Tittar jag historiskt så brukar kanske Malå ligga på ungefär 60% av omsättningen och ABM på 40%. Mm. Men just det här kvartalet så var det tvärtom. Mm. Så vi ser det som två lika starka, viktiga varumärken som vi säljer våra produkter genom. Mm. Om vi kollar lite på det geografiska så är ni etablerade nästan världen om. Men ni rapporterar i tre olika regioner och 2023 var ett väldigt bra år för er och växte i alla de här tre regionerna. Mm. Men om vi kollar lite på potentialen, hur ser det ut för, är det samma i alla områden eller något mer när man känner att här har vi stor möjlighet? Nej, men vår försäljning är ganska jämnt utspridd över Americas, EMEA och APAC som vi säger. Americas har varit starkast för oss, EMEA och sen så APAC. Men vi har investerat en del i APAC för vi ser en tillväxtpotential i APAC och vi kanske inte riktigt har investerat i det historiskt. Så att APAC går bra och vi har investerat lite extra där. Mm. Men vi vill ha en balans. Vi säljer till ungefär 80 länder och vi har partners i ungefär 80 länder. Och vi tror att det är bra för och så marknaden är verkligen internationellt. Så att vi vill ha den här balansen mellan världsdelarna. Mm. Och om vi kollar på konkurrenssituationen. Jag kan tänka mig att det är lite olika beroende på vilken region man jämför oss i. Ja. Men hur ser den ut, konkurrenssituationen? Det är också lite grann vilket varumärke det är. På Malås sida, markradar, där är konkurrensen mycket starkare. Okay. Där finns det en amerikansk aktör som är väldigt stark. Svenska Hexagon köpte ett italienskt litet bolag som hette IDS för ett par år sedan. Mm. Och de är duktiga. Det finns till och med en svensk liten som är faktiskt en avhoppare från Guideline Geo för ett antal år sedan som har en väldigt specifik liten svensk låda. Mm. Så att det på Malåsidan är konkurrensen stor. Mm. Och förstås går man till USA så är det amerikanska GCSI ganska starkt. Mm. På ABM-sidan så är konkurrensen mycket mindre faktiskt. Där är mer geofysiker som köper. Det är lite mer begränsad marknad. Och där är det egentligen huvudsak. Vi är marknadsledande och så finns det en fransk aktör som är väldigt kompetent och väldigt bra kvalitet på sina saker. Och vad är det som gör att ni känner att ni sticker ut? Vad är er styrka gentemot era konkurrenter? Mm. Jo, men i alla våra lösningar så ja, men det är svensk kvalitet. Så vår datakvalitet, den är vi stolta över. Men vi har också det här lite moderna tänket. Att vi tänker workflow. Att det ska vara lätt att använda våra lösningar. Mm. Och genom att vi gör det så öppnar vi upp användandet av geofysik till nya typer av användare. Mm. Jag brukar säga att det här bolaget utvecklades av geofysiker för geofysiker. Men det vi ser nu och det som står bakom vår tillväxt, det är att det är många fler nya typer av användare som använder våra produkter. Och det är just för vårt workflow-tänk. Vi är duktiga på att det är lätt att använda och lätt att tolka och förstå vad som kommer ut av våra lösningar. Mm. Och du har varit vd nu snart i ett halvt år. I september tror jag att det blir 2 år. Mm. Hur har den här tiden varit? Har det varit bra? Jo, men det har varit jättespännande och roligt. Mm. Alltså det är ett väldigt fint
fint gammalt bolag som är så mycket innovationskraft i och så mycket internationellt. Vi säljer ju hela världen, så att det är, har varit en otroligt spännande första start här som vd att få se hur våra kunder använder våra lösningar världen över. Få resa runt och se alla olika tillämpningar. Men också träffa våra egna medarbetare. Vi har ju både vår produktutveckling i Umeå och vår tillverkning i Malå i Västerbotten. Och huvudkontoret, lite mindre huvudkontor i Stockholm. Så att det är otroligt positiva första 1,5 år. Kul. Det är kul bolag. Ja. Med mycket framåtanda. Och jag tänker att om vi gräver oss ner i Q1-rapporten som ni publicerade idag. Så det var ett tufft kvartal för er. Ja. Ja. Men hur skulle du vilja sammanfatta kvartalet? Ja, men det var ett svagt kvartal. Q1 brukar vara svaga kvartal för oss av olika anledningar som jag gick in på i rapporten. Men det var svagt, absolut. Och det är svagt på försäljningssidan. Och dels för att förra året var, precis som du sa, väldigt starkt, avslutas väldigt starkt. Och då spillde det lite över. Då brukar inledningen bli lite svagare. Plus att det finns en säsongsvariation i vår bransch. Så här public tender som offentliga upphandlingar världen över typiskt brukar gå i mål precis före och med leveranser före för budgeten tar slut av året. Och det, vi brukar se den variationen. Så att, ja, men det var ett svagt försäljningskvartal. Men vi är ganska trygga, eller jag är väldigt trygg med att vi gör rätt saker. Och marknaden finns där och vi har en bra produkterbjudande. Så att jag är trygg och förhoppningsfull framåt. Ja, för jag tänker på det. Jag tänkte att vi hade ju så bra 2023 år. Mm. Så var ni förberedda på att det kommer vara några tuffa jämförelsekvartal här? Att liksom, när man jämför med Q1 i 2023 så är det svårt att nå upp till. Ja, men det är ju alltid, liksom, när man har haft sånt här rekordkvartal så är det ju tufft att just jämförelsen kvartal mot kvartal. Och så var det ju absolut Q1. Vårt förra Q1 var väldigt starkt och då blir jämförelsetalen tokiga. Men ändå så var Q1 svagt, det ska jag ändå vilja säga rent helt uppriktigt ärligt. Och du pratade om det på Q1-webcasten, men det här med säsongsvariationerna, är det någonting som ni känner det kommer fortsätta i Q1-orna framöver också? Eller? Jo, men viss säsongsvariation är där, det är våra kunders köpbehov eller köpbeteende. Offentliga upphandlingar i vissa delar av världen är verkligen styrda till Q4. När det är kärle i marken och kallt i marken, då gör man inte lika mycket undermarksundersökningar. Nej. Så det finns en sån naturlig säsongsvariation. Men sen så kanske vi har gjort det ännu lite värre genom vårt eget interna beteende. Med att verkligen göra en end of year push eller att faktiskt höja priserna 1 januari. Sådana saker har vi förstås reflekterat över. Om vi kan göra annorlunda för att få lite jämnare kvartal. För det är ju, vi är en tillverkande industri. Man vill ha en jämn tillverkning över hela året för att få en kostnadseffektiv tillverkning. Så att vi reflekterar förstås över det. Hur kan vi jämna ut våra kvartal lite bättre? Jag tänker att om vi kikar lite framåt också. Vad ser du mest fram emot av resten av 2024? Ja, men jag massor med saker faktiskt. Nej, men vi har en jätterolig plan för året och som jag sa, vi har en väldigt stark produktportfölj. Vi lanserade en stor nyhet i slutet av förra året på Malåsidan och nu kommer med en nyhet på ABM-sidan i februari också. Så att vi har ett starkt produkt och starkt erbjudande. Och vi har också många nya partners som vi knöt till oss i slutet av förra året som vi verkligen har. De är supertaggade och vi är supertaggade för att se utvecklingen av det. Och den här ytterligare, vi är väldigt globala, men ytterligare den här globala kontexten att våra kunder växer inte i Sverige, våra kunder växer i alla våra världsdelar. Och det är förstå deras krav, förstå vilka krav de ställer på oss som bolag, hur vi utvecklar oss bäst, det ser jag jättemycket framåt. Så ett tufft kvartal men ändå spännande framåt. Ja, absolut. Ja. Och sen vill jag också lyfta fram, vi gjorde ett förvärv här i slutet på förra året i Australien. Och de har ju precis kommit in i vår familj då. Och så det där ser jag jättemycket fram emot, vad vi kan göra av det och hur vi kan bygga det vidare. Jag förstår. Tusen tack för att du tog din tid här idag. Ja, men tack så mycket. Tack för att det var roligt att vara här.